basen i kompilatorn som heter Scanner. Och vi ska titta på ett verktyg för att generera scanners som heter Lex eller Flex i en annan version. Och vi ska titta på finita automater och reguljära uttryck. Och nu vet jag att det brukar alltid vara några som tycker att reguljära uttryck är jättelätt att hålla på med massor för. Samtidigt så är det några som har en vag aning om att det kanske fanns reguljära uttryck möjligen i någon kurs, kanske. Så att jag kommer att gå igenom det här med reguljära uttryck och finita automater. Som också är en sån där sak som jag tror ni har sett lite av i någon annan kurs också. Ja. Ni kommer ihåg del med scanner, det är ju att man vill dela upp kompilatorn i delar. Vi skulle kunna bygga ihop ganska mycket i parsen. Låta grammatiken som beskriver språket även beskriva hur de olika tokentyperna ser ut. Men ja, till exempel att det är en form av siffror och så vidare. Men man vill ju dela upp kompilatorn, man vill modularisera och ha ganska låg koppling. Så att scannern genererar ju en ström av tokens som den skickar till parsen. Även om det kan vara implementerat på något annat sätt, till exempel att parsen anropar en funktion för att hämta nästa token. Med strömmen och tokens en sorts tänkning. Så det ska vi titta på lite mer. När det gäller, om vi hoppar till reguljära uttryck, så är det så att man brukar specificera hur token-typerna i språket får se ut med hjälp av reguljära uttryck, för det är praktiskt. Det skulle gå att göra det med vanlig sådana kontextlig grammatik som vi har sett i samband med Parsen. Men reguljära uttryck är lite lättare att jobba med när man inte har så komplexa saker. Och token-typen är typiskt inte lika komplexa alls som grammatiken för språket. Det är inte lika krångligt. Och tittar vi då nu på reguljära uttryck. Reguljära uttryck, eller regular expressions som det heter på engelska. Regexpar. Så grunderna är egentligen väldigt enkla. Det är stjärnan som betyder inte en eller flera utan noll eller flera. Till exempel att om man skriver A-stjärna, ja, då betyder det noll eller flera stycken A. Till exempel A-A-A-match här. Vi har L-strecket som betyder ju, ja, den ena eller den andra. Så att om man skriver A eller B, ja, då matchar det till exempel A. Men även B. Sen kan man skriva flera saker efter varandra och skriva konkatereringarna. Till exempel om man skriver A, B, C. Ja. Då kommer ett A, ett B, ett C. Och jag kan även konkatenera eller bygga ihop sådana här saker. Så att om jag skriver A-stjärnan och B-stjärnan. Ja, då är det ju 0 eller flera A följt av 0 eller flera B. Och man kan även gruppera ihop med eller på det viset. Och då är det så att eller här har lägre prioritet än stjärnan. Så att det här betyder inte, vilket man skulle kunna tänka sig, godtyckligt många A eller ett B och sen får det förekomma godtyckligt många gånger, utan då ska man gruppera ihop det på det här viset. Och de där parenteserna är då den fjärde saken som man kan ha i reguljära uttryck. Grunderna för reguljära uttryck. För att gruppera ihop saker. Till exempel då, om man vill att det ska vara A-stjärna eller B. Och sen får det förekomma godtyckligt många gånger.
som sagt, absoluta grunderna. Sen finns det en massa praktiska skrivsätt som då betyder diverse kombinationer av det. Men det kommer vi till lite senare. Och tar vi ett par exempel. Identifierar brukar ju i många språk se ut som så här att det måste komma en bokstav. Och sen efter bokstaven så kan det komma noll eller flera tecken och som antingen är siffror eller bokstav. Så det här är två stycken tillåtna identifierare, men det där är inte tillåtet, för du får inte börja med siffror. Och om vi nu tänker oss att det finns någonting som heter bokstav och någonting som heter siffra. Nu fuskar jag lite här, men vi tänker oss det. Om jag försöker nu skriva ett reguljärt uttryck då, med bokstav och siffra för identifierare. Och sen skriver så här, en bokstav följt av godtyckligt många, noll eller flera bokstäver eller siffror. Om jag skriver så där, och jag lyckats beskriva då att det ska vara en bokstav följt av noll eller flera bokstäver eller siffror. Nej. Nej, vad är det för fel? Nej, här är det liksom en bokstav följd av antingen noll eller flera bokstäver eller noll eller flera siffror. Så att det där var inte vad vi hade tänkt oss, utan det bör bli någonting i den här stilen. En bokstav följd av bokstav eller siffra. Och det där med bokstav eller siffra upprepar på godtycket många gånger. Och nu som sagt så var det lite fuskare att skriva bokstav och siffra, för att de ingick ju inte i de här absoluta grunderna som vi hade. Men vi ska ta ett annat exempel. Nämligen reella tal utan tecken. Positiva reella tal. Och exempel på sådana, ja, 17 är ett reellt tal, 5,0, vi kan ha decimaler. Och när man skriver i typiska programmeringsspråk så kan man ofta skriva med exponent. 6,023 gånger 10 upphöjt till minus 23. Så att E. Och sen följt av antingen en negativ exponent eller en positiv. Ska vi då göra ett reguljärt uttryck för det där? Ja. Jag börjar med att definiera vad en siffra är för någonting. Nu skriver det ungefär som så här grammatik i geografi. Ja, en siffra är ju 0, eller 1, eller 2, eller 3. Och så vidare. Jag skulle vilja skriva punkt, punkt, punkt här, men punkt, punkt, punkt finns inte med i de här grunderna nu, så att jag skriver ut hela hållet. Och då förstår ni varför jag vill definiera bokstaven. Så en siffra är 0 eller 1 och så vidare till 9. Om jag vill ha en följd av siffror, det kan vi kalla siffror. Ja, vad är det för någonting? Ja, det är först en siffra. Och sen 0 eller flera ytterligare siffror. Så jag skriver siffra, siffraskärm. Siffraskön hade ju bara, det hade ju blivit fel, för då hade det varit noll siffror tillåtna också. Men
Till exempel här då, i exponenten så vill vi ha en eller flera siffror. Och när jag gör så här nu och definierar att en siffra det är det här, då ska ni tänka er det mer som makron i C än som grammatikregler. För att man ska kunna ta definitionen på siffra och stoppa in här. Hade det varit makron i C nu, då är det så att det här uttrycket, egentligen så är det ju att det står 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Följt av 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stjärnor. Vi kan alltså stoppa in definitionen på siffran. Ungefär som man expanderar makron i C. Och då inser vi direkt att vi kan inte ha rekursiva beskrivningar. I grammatiker, kontextfria grammatiker som man tittar på i samband med forskning, där går det jättebra att ha, säg en lista, expanderas till lista följt av ett element. Men det går ju inte om man tänker sig makroexpansion, stoppa in definitionen, det skulle bli fel. Okay. Så att det här är bara ett förkortat skrivsätt av något som skulle bli väldigt långt om man skrev det utan förkortningar. Ja, vi vill ha decimaldelen. Och decimaldelen skulle vi kunna kalla valfri decimaldel, för att det kan ju vara tomt också. Här har vi ingen decimal. Men jag kallar det bara för decimaldelen, så får vi komma ihåg att det är valfri. Så decimaldel, hur spesar vi det? Jo, först kommer en punkt. Och så kommer siffror. Minst en siffra. I en del språk så kan man skriva sådana saker som 5 punkter eller 5,0. Och man kan även skriva punkt 5 som amerikaner förtjusar. Men vi tänker oss att det måste finnas, det måste komma siffror här, så att det där tycker vi inte. Och inte det där heller. Så, decimaldelen är punkt följt av siffror. Eller så är det ingenting. Eller, och så sätter jag dit en tom symbol där för att vi ska se att jag faktiskt menar att det ska vara tomt. Och så kan vi ta exponentdelen. Som också den är valfri eller optional. Vi ska komma ihåg att man behöver inte ha den. Och vad består den av? Jo, den består av ett e. Den består av, ja, det kan vara ett plustecken, det kan vara ett minustecken. Och det kan vara tomt också. Och sen siffror. Så jag skriver e. Och sen har vi då antingen plus, eller minus, eller ingenting. Och sen kommer siffror. Och då blir det lite förvirrat. Ja, är det e plus eller minus? Så för att markera då att de där hör ihop så att det blir lätt med prioriteten, så sätter vi parenteser runt det. För annars skulle det faktiskt betyda e plus eller minus eller ingenting på siffror. Och har vi inte det så har vi ett alternativ till, det kan vara tomt. Och så ska vi då sätta ihop det här till ett tal. Och hur ser talet ut? Jo, först siffrorna. Inget minustecken för det ska vara positiva tal. Sen en decimaldel som är valfri så att inte säkert att det står något där. Följt av en exponentdel som också är valfri. Så. Allt detta gjort med grunderna.
eller godtyckligt många. Konkatenering, att skriva saker efter varandra och sen gruppering med parenteser. Plus en grej till, och nämligen det här att vi kan definiera det som jag vill kalla för makro. För att det skulle gå att skriva det här direkt genom att stoppa in de här sakerna. Det är bara att det blir väldigt mycket. Det här med hur en siffra ser ut, 0 till 9, skulle återkomma en, två gånger där, två gånger där och två gånger där. Den här, här har jag upprepat sex gånger när jag läser den. Den är tillåt att välja in en farkubbyg med en massa nollor också, va? Ja, det är tillåt. Så, noll, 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 noll. Ja, det där är tillåtet. Vilket väl inte är en tvilja. Ja, om det inte är C då, för att tal som börjar med nolla, i alla fall om det är hela tal, jag är inte säker på det. Exponenter och så. Tal som börjar med noll i C räknas ju som oktala tal, så att 9 ord förekommer. Ja. Vi kommer att se sen mer om hur man praktiska tillägg till det här, så att man slipper skriva så mycket egentligen. Men nu ska gå in lite grann på tillståndsautomater nu när vi går vidare på reguljär utveckling. Det här var grunderna för reguljär utveckling, det som egentligen behövs. Men blir lite opraktiskt att jobba med. Till exempel den där långa härningen med 0-9, den vill vi kunna skriva på något smidigare sätt. Och det ska vi se sen att man kan. Tillståndsautomater, tillståndsmaskiner. Och hur mycket sådana har vi sett nu? Nu är det tidigare kurser, så. Ja, om helst då, för att alla ska ha det. Datavetenskap och grundlinjer och sånt. Kanske datormät också. Ja, lite grann. Grunden är egentligen ganska lätta. Vi har ett antal tillstånd som maskinen kan befinna sig i. Och tanken är nu att det är en ändlig tillståndsmaskin, så att det är ett ändligt antal. Det finns 300 miljoner eller vad det är, men inte oändligt. Och de här tillstånden, eller noderna, emellan dem så kan man förflytta sig. Så säg att vi har starten, vi börjar i tillstånd 1. Och sen kan man flytta från tillstånd 1 till tillstånd 2. Och från tillstånd 2 tillbaka till tillstånd 1. Och från tillstånd 2 kan man också gå till tillstånd 3. Och vill vi markera att 3 är sluttillståndet, så ritar vi 2 ritar där. Man ser att om vi kommer till 3 så stannar. Till exempel så kan det vara om vi pratar nätverksuppkopplingar. 1 är icke uppkopplad. Så att vi börjar icke uppkopplad. Sen när man kopplar upp, ja, då flyttar man till tillståndet uppkopplad. Och från uppkopplad så kan man antingen koppla ner, då är vi tillbaka här. Eller så kan man avsluta programmet. Nu är det lite konstigt, för nu kan man inte avsluta programmet när man inte är uppkopplad. Men enligt det här så blir det så. Eller så tänker man sig inmatning till den här. Ja, på något vis måste vi veta om att den ska koppla upp eller koppla ner. Och oavsett om det då är nätverkskommunikation vi pratar om, eller att vi har den här maskinen som
ett sätt att bara tolka inmatningen. Så tänk oss att om det kommer, låt oss säga A i inmatningen. Ja, om vi befinner oss i tillstånd 1 så går vi till tillstånd 2 där vi ser ett A. Om vi är i tillstånd 2, ja, antingen kommer ett A till och då är vi klara. Eller så kommer det ett B och då går vi tillbaka till 1. Så att här så är kommandot A att koppla upp, om vi inte tänker oss den tiden. B är kopplad igen. A är även avslutad. Och det här kallar vi då en deterministisk ändlig tillståndsmaskin eller tillståndsautomat. Man säger ibland DFA, deterministic finite automaton, en automat. Och ja, ändlig, det var att den har ett ändligt antal tillstånd. Så att om jag till exempel ska beskriva längden på en tallinje eller något, då kan jag inte göra det med tillståndsmaskin. För att, även om den inte kan bli så mycket längre än så här, så riktiga reella tal finns det oändligt många på till exempel det där lilla intervallet. Däremot om det är flyttal i en dator, ja, då är det ju oändligt många. Det här med deterministisk, det är att vi vet om det kommer ett A att vi ska nå dit. Så att utifrån tillstånd 1 så finns det bara en båge som man säger, som har verkligen A. Motsatsen då är till exempel det här att om vi börjar i tillstånd 1 så kan man, om det kommer ett A, gå antingen till tillstånd 2 eller tillstånd 3. Och låt oss säga att vi har ett tillstånd 4 också som man går och kommer ett B. Och att vi har en, man kan flytta sig sådär också. Och hur gör man då om det kommer ett A? Jo, tanken är den att ja, det kommer ett A. Då får jag på något vis prova bägge. Och sen får jag se nästa tecken som kommer. Är det ett B eller är det ett C? Ja, är det ett C? Ja, då kan jag ju gå den vägen så att då var det uppenbarligen det här som var rätt. Och då får jag backa tillbaka från den. Det där är icke-deterministisk tillståndsmaskin. Det går att göra om sådana här till deterministiska. Ja, vad har vi nu detta i det här sammanhanget för det skam? Jo, den här tillståndsmaskinen beskriver ju hur inmatningen får se ut. Det kan, om man tittar på tillåten inmatning, det kan komma ett A. Det första som kommer måste vara ett A. För enda sättet att komma bort från tillstånd 1 är ett A. Sen kan det komma ett A till. Och då är vi klara. Så att uppenbarligen så kan den här matcha AA. En annan sak vi kan matcha är att det kommer ett A först. Och sen kommer ett B. Och sen då? Jo. Då måste det komma ett A. Och om det kommer ett A till då, ja, då är vi klara. Ytterligare en sak som kan funka är att ja, fortfarande måste det börja med A. B, så är vi tillbaka dit. A. Och sen B, så är vi tillbaka dit. Följt av A. Och sen kan vi ramla ut. Och då ser vi kanske vad resultatet blir här. Tillåter inmatning. Det är att vi måste avsluta med AA. Gå därifrån och dit. Så att på
På slutet måste det alltid stå A. Och så kan man då förutom detta stå och snurra ett godtyckligt antal varv här. AB. Så att vi kan ha en AB, vi kan ha två AB och uppenbarligen så kan vi ha hur många AB som helst. Så att om vi gör ett reguljärt uttryck för den tillståndsmaskinen, hur ser det ut? Om vi tolkar den som att den matchar inmatning som kommer. Motsvarar det här reguljära uttryck. Så att det går att skriva reguljära uttryck som tillståndsmaskin. Och då inser man då kanske att ja, det går att göra en scanner i form av tillståndsmaskin. Tillstånd 1 och vi startar. Sen så ska vi då, nu har vi bara en tillåtet tuckertyp, den där. Vi ska tillåta att, ja, man matar in det här och det blir en sån här tillståndsmaskin. Sen skulle vi kanske rita dit ett feltillstånd också. Att om det kommer någonting annat än ett A först så ska det gå till, vi kan kalla det nummer 4, feltillståndet här. Allt övrigt och även där då, allt övrigt. För att annars så står vi kvar i tillstånd 1 här kommer det. För att det ska bli lite mer realistiskt som en scanner faktiskt funkar. Tittar man i boken sen så finns det beskrivet hur man transformerar en sån här maskin, icke-deterministisk maskin, till en deterministisk. Det finns en enkel algoritm, men det finns en algoritm för hur man gör det där, men vi tar inte upp det hur man gör. Det är ju så att vi kommer inte att jobba så mycket med tillståndsmaskiner direkt, utan visserligen så Lex och Flex har tillståndsmaskiner internt och eller inte Lex och Flex kanske, men den Lex och Flex genererade skam. Men vi jobbar inte själva så mycket med tillståndsmaskiner direkt. Men ska man skriva en skam så är det här en variant att bygga tillståndsmaskiner. Ja, hur gör man det då? Det här är ju något jag ritat på tavlan. Hur gör man ett program för det här? Om jag ska skriva C-kod. En variant då är att använda lablar, alltså programlägesetiketter och go-to. Nu brukar man få lära sig att man ska inte använda go-to, men det här är faktiskt ett tillfälle där det kan vara okej att göra det. Vi har tillstånd 1, jag kallar det state 1 här, så jag skriver använda det. Och if, jag skriver c, är lika med get char. If C är lika med lilla A, go to state 2. Else allting annat, go to state 4. Vi har state 2. Och även där så gör vi C. Lika med get char. Och if C är lika med lilla A, go to state 3. Ja, ni ser principerna.
Man hoppar mellan de olika tillstånden. Precis som det ser ut på bilden. Så det kan vara rimligt att faktiskt använda go-to just i det här läget. En annan variant, det är att ha en switch-sats. Jag gör en while-loop här. While 1, gör detta i all evighet. C är lika med get char. Och så måste jag ha en state-variabel som anger vad jag börjar med. Så jag börjar med att sätta state till 1 innan jag går in i loopen. Och i loopen här, ja. Som ska vara switchen här. Är det state eller är det inmatning? Låt oss säga att det är state. Switch, state. Om det är state 1, ja. Om det inlästa C är lika med A, då ska jag inte go to. Jag sätter state lika med 2. Else state är lika med, vad var det som vi går till, 4 om det är 4. Och så skriver jag break som man ska göra i slutsatsen så att den inte ska köra vidare. Sen har vi case 2 som, ja, än en gång if C är lika med A och så vidare. Så att vi ser att vi har en while loop som ligger och kör hela tiden. Och variabeln state anger vilket state vi är. 1, 2, 3 eller 4. Och så tittar vi på inmatning. Sen finns det ett tredje sätt som kan vara praktiskt också. Det är att vi kan ju se det hela som en tabell. Om jag befinner mig i state 1 och får inmatningen A, vart ska jag gå då? Jo, jag ska gå till state 2. Om jag befinner mig i state 1 och får något annat som inmatning, då ska jag gå till 4. Om jag befinner mig i state 2 och får ett A, då ska jag gå till 3. Om jag får ett B, gör så här, A, B och annat. Om jag befinner mig i state 1 och får ett A så går jag till 2. Om jag befinner mig i state 1 och får ett B, då är det egentligen 4 jag ska gå till och allt annat också 4. I state 2, om jag får ett A så går jag till 3. Om jag får ett B så går jag till 1, allt annat till 4. Och i 3 och 4 så är det, så kommer jag inte längre. Då kan man antingen skriva 3, 3, 3 eller ja, vad man vill skriva. Här har jag en liten tabell. Och den får man då implementera på något lämpligt sätt som en datastruktur. Vi kommer att få göra det på en av mapparna då. Välj något sätt, antingen ett av de där. Eller om du lyckas hitta på något alldeles eget och lite bättre sätt så använder det. Som sagt, vi kommer inte förutom den här labben där man ska göra en enkel tillståndsmaskin att bygga skannen med hjälp av det här. Utan vi kommer använda Lex och Flex. Och därför ska vi titta vidare lite grann på skrivsätt för reguljära uttryck. Förutom de här väldigt enkla grundgrejerna vi har tittat på. Thank you.
sätt att skriver man en bokstav eller ett tecken så är det det tecknet man menar. Och skriver jag flera stycken efter varandra, ja, då är det ABC jag menar. Punkten. Hade vi med nu en gång. Men när man jobbar med riktiga reguljära uttryck med paket för att alltså bibliotek med funktioner för att hantera regexpert, så är det nästan alltid så att punkten har en speciell betydelse, nämligen att det matchar vilket tecken som helst utom newline, brukar det vara. Ja, det är ett speciellt tecken. Så att godtyckligt tecken, vilket tecken som helst utom typiskt radslut. Och för att faktiskt skriva en punkt så får man då skriva bakomsträck punkt. Gäller även andra specialtecken. Bakomsträck punkt eller bakomsträck. Till exempel bakomsträck M som då verkligen betyder radslut. Nu har man ju oftast kanske inte radslut. Jo, man vill hantera radslut i skanner, till exempel för att räkna rader eller ja, för att överhuvudtaget kunna komma förbi ett radslut. Vi har, ja, stjärnan har vi ju sett sedan tidigare. Det betyder noll eller flera. Och har vi noll eller flera så vill man ofta kunna hantera en eller flera. Vi såg ju det att till exempel för att kunna ha en följd av en eller flera siffror så är vi tvungna att skriva siffra, siffra stjärna. Men då går det att skriva siffra plus också. Ytterligare variant är frågetecken som betyder 0 eller 1. Alltså valfri om man kan ha med eller inte. Och alla de här är ju då egentligen onödiga för att vi såg att det gick att göra det. Eller alla de här stjärnorna. Men A plus till exempel. Det kan man ju lika gärna skriva som A-stjärn och A-frågetecken. Det kan man ju skriva då som A eller M. Några andra grejer. Uppåt pil. Början på raden och dollartecken, slutet på raden. Till exempel om man, som man kan göra i en del mailprogram, kan skriva regexpert för att sortera posten man får. Så om jag till exempel vill att alla brev som har en ärenderad som ser ut på ett visst sätt. Då kan jag skriva så här, uppåt pil, subject, cool. Låt oss säga punkt, stjärna, jobb, punkt, stjärna, dollar. Ja, det där matchar då att raden börjar med subject, kolon. Sen kommer godtyckligt många tecken, vilka som helst, följt av J, O, B, B. Och sen godtyckligt många tecken, vilka som helst, följt av slutet på raden. Så att alla brev som har en ärenderad som innehåller jobb, ja, matchar sådana här som man kan slänga. Och orsaken då till att det vill ha radslut är att det ska matcha rader som just börjar med subject. Inte att det står subject någonstans mitt på raden.
angående brevet med sanddyrkord och något annat och sånt där. Och vill man filtrera bort spam så kan man ju skriva någonting i vad har det som typiskt spam inte för tiden. Enastående erbjudande. Jag skriver erbjudande. Alla mejl med erbjudande är bra slänger ni för att vi räknar på att det är säkert spam. Att man får se upp lite grann. Jag gjorde följande fel en gång. Jag tänkte att ja, då förr så var det så att väldigt mycket spam handlar om sex. Till skillnad från nu när det handlar om att man kan få jobba och tjäna pengar. Så att alla med sex i händer av. Men finns det någon nackdel med att kasta alla brev som har sex i händer av förutom uppenbara nackdelar? Andra och till exempel databas sexjobb och doktorsexamen matchas ju. Så att det är de stora bokstäver. Det skiljer på stora och små här fanns. För att här så måste det vara små bokstäver. Ja. Vi hade med, ja, vi har ju redan sett eller här så att det där går ju att skriva även i utvidgningen. Och gruppering med parenteser. Det där till exempel betyder att det står det AB eller så AB AB eller AB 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 så att minst en förekomst av AB. Vill man ha plustecken och liknande så kan man sätta dubbelknuttar ut. Det där matchar då inmatningen A plustecken B. De tre tecknen. Vill man matcha att det ska vara verkligen dubbelflutt A plus B dubbelflutt, då får man göra på det här viset. A. Matchar dubbelflutt A. Och sen eftersom vi inte nu är innanför några dubbelflutt, någon dubbelflutt stänger, så måste jag escapa plusset också. B. Så. Och en sak som är väldigt användbar som vi kommer att titta mer på efter rasten. Det är det här. De här två klamrarna. De används för att ange teckenklassen. Till exempel, allra enklast, ABC. Det där matchar ett tecken, antingen A eller B eller C. Men vi fortsätter att titta på det efteråt.